Ja, och sen till absoluta favoriten. Kameran är ju en supergrej, men ja, vad ska man säga om spela in skärmen? Det är ju kanske det som är huvudgrejen, tycker jag. Så det man gör då, det är att man går på verktyg. Sen går man på fler verktyg här nere. Här kan man göra både ljudinspelningar och spela in skärm. Så går jag på spela in skärm så kan jag spela in hela skärmen eller del av skärm. Jag går på spela in hel skärm. Så kommer det fram en sån här grej. Och för att spela in nu så trycker jag på räckknappen. För att stoppa en inspelning. Nu håller jag ju på att spela in den redan. Så det är därför den blinkar här. Eftersom jag spelar in filmen åt er. Jag kan trycka på paus om jag vill ta en paus mitt i. Eller trycka på stopp om jag är klar. Och sen när jag är klar kan jag spela upp den med den där om jag vill. Och när jag spelar in så kan jag göra i en flipchart och skriva saker medans eller vad jag vill. Men jag behöver inte vara här i. Jag behöver inte använda Active Inspire till det där, utan jag kan använda inspelningen bara. För jag kan ju gå ur det här. Och den fortsätter jag spela in, för det är ju den här som syns bara lite grann. Det kan ju vara så att jag vill visa någonting annat. Jag kanske har en PowerPoint som jag vill visa och prata till. Därför att jag vill förklara någonting. Vi ser om vi har något bra. Har jag något här? Ja, jag vill prata om stress. Där har jag någon. Ja, men då gör jag det. Då ska vi prata om stress och utbrändhet. Går vi på bildspelet och visar det. Idag ska vi prata om stress. Det är en tickande bomb. Hur ser hjärnan ut egentligen? Vad är den gjord för? Och så vidare. Så jag behöver inte vara inne i Active Inspire för att spela in. Utan jag spelar in hela tiden. Om vad som helst. Nej, det var inte dit vi skulle ha. Den ska vi bort med. Och så går vi tillbaka hit. Så det gör man som man vill. Fantastiskt verktyg. Och när man är klar trycker man på stopp. Och sen ska jag också säga det att när man ska börja spela in trycker man på räck. Och då kommer det upp en ruta så här var jag vill kalla filen och vart jag vill spara den. Så det väljer jag innan. Och sen när jag har valt det, skriver in det. Då trycker jag på okej. Och då börjar den spela in, för då ser man att den börjar blinka här. Så då är det bara att spela in och sen köra tills man är klar. Och nu så trycker vi på stopp.